Bravantias New Icon pedalhinkar finns i många vackra färger och storlekar. Den här 12 liters pedalhinken har massor av kapacitet och passar perfekt under köksbänken. Pedalen kan hanteras lätt och det luktsäkra locket stängs sakta och tyst. Perfect Fit Brabantia-påsarna är färgkodade. Kontrollera färgkoden på insidan av din Brabantia avfallshink för att vara säker på att du alltid har rätt storlek. Använd Brabantias Perfect Fit-påse storlek X med praktiskt knytband för denna New Icon-pedalhink. Fäst enkelt påsarna utom synhåll. Flytta med lätthet runt pedalhinken med det smarta handtaget i lockets gångjärn. Den uttagbara innehinken av plast är lätt att rengöra. Den halkfria botten ger maximal stabilitet och förhindrar skador på golvet. Denna New Icon pedalhink har en kapacitet på 12 liter. Den har en diameter på 25,1 cm och ett djup på 33,8 cm. Med locket stängt är den 41,1 cm hög och när den är öppen är den 63,5 cm hög. New Icon pedalhink finns i olika färger och storlekar. Den är designad för daglig användning och har 10 års Brabantia-garanti och service.